Så okej, okay, eldblåsning. Ah, spännande. Alldeles snart! Tack så mycket, tack! Vad händer nu då? Nu, jag går ju lite smygreklam här. Ja, nej men för smygreklam för vad då? Ja men en kväll med eld förstås, vad tror du? Nej, jag vet inte! Alla de här människorna ska ju dit och du har ingen aning vad som händer. Nej, jag är ju bara, bara praktikant här. Ja, jag kan köra en till tänkte jag. Ah! Det är lite smyguppvärmning bara. Det blir mer sen. Ja. Okej, jag försöker dra av en riktig rackabajsare och så jublar ni och skriker allt vad ni orkar bara för att värma upp lite ni också. Är ni med? Ja. Tack så mycket! Det är bara en liten stund till. Håll i er!